Tack, fru talman. I veckan har vi kunnat läsa om sjuksköterskan Kristin som fick covid-19 på jobbet inom vården och nu hotas av en utförsäkring. Enligt min mening är detta inte bara ett problem som berör personer med sviter av covid-19 utan ett symptom på en under lång tid icke-fungerande sjukförsäkring. Det som från början var tänkt som en rehabiliteringskedja med olika stödåtgärder på vägen har Socialdemokraterna omvandlat till en utförsäkringskedja. Där människor efter 180 dagar i princip kastas ut på gatan trots fortsatt sjukdomsproblematik. Även i en rapport från Riksrevisionen om vägen till arbete efter nekad sjukpenning kritiseras regeringen hårt för det bristande stödet till individer som lämnas utförsäkrade istället för att få rätt stöd för att hitta tillbaka till ett arbete. När tänker regeringen ta åt sig av den här kritiken istället för att alltid skylla på att alliansen var värre och på allvar göra något åt sin utförsäkringspolitik? Tack så mycket. Statsminister Stefan Löfven, varsågod. Tack, fru talman. Sjukförsäkringen ska vara en trygghet för en enskild. Jag vet att när jag är sjuk och inte kan arbeta, då ska jag ha en ekonomisk trygghet så att jag kan ta mig tillbaks. Jag tycker det behöver göras mer på just rehabiliteringsdelen, för att det allra bästa vi kan göra för människor är att man faktiskt kommer tillbaks i arbete. Men när jag är sjuk så ska naturligtvis sjukförsäkringen fungera. Det var ju faktiskt vi som tog bort den där automatiska utfasningen vid 180 dagar. Men vi har mer att göra, och det är därför som vi utreder också sjukförsäkringen, hur den ska fungera både för den som är mitt i arbetslivet men också för den som kanske är i slutet på sitt arbetsliv. Och därför tittar vi på sjukersättningens möjligheter för att se till att människor inte behöver ta pension för tidigt utan faktiskt kan lita på sjukförsäkringen. Så att vi arbetar med att se till att förbättra sjukförsäkringen, och det tycker jag också ingår då att vi måste till nästa budget också diskutera högre ersättning i sjukförsäkringen. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är